Hej, Viktor Svensson här från Tiger Muay Thai tillsammans med Lukas Widerman. Idag ska vi visa hur man öppnar en stängguard. Händerna på höfterna, armbågarna på insidan. Jag kommer titta tillbaks och se vilket ben som är underst. Vad jag kommer göra nu, en hand i pocket, andra handen på min egna ankel. Jag skjuter ut handen åt sidan. Nu är det lite valfritt hur du vill passera. Vad du kan göra, du kan komma tillbaks, händerna på höfterna, luta dig framåt och börja passera här. Eller tillbaks igen.